annat i havet än det? Ja, många gånger. Här i Malmö? Ja. Mm. Det enda jag vill göra det är att hyra en båt. Att hyra en båt? Nej, hyra en båt. Hyra en båt? Vadå för båt då? En sån båt, de snabba, de där. Motorbåt? Ja. Eller gummibåt? Motor. Motorbåt? De är snabba. De flyger så tungt. Över vågorna, ja. Vi har en motorbåt hemma. Vi har landställe, där har vi en motorbåt. Fast den är inte så jättesnabb, tyvärr. Men man kan i alla fall åka, du vet, vattenskidor och, vad heter det, wakeboard och sådana saker. Ja, det är faktiskt ganska kul. Jag provade att åka wakeboard första gången i sommar. Ja. Det var jättesvårt. Jag var inte så bra. Jag kunde inte göra några tricks. Man ska bara hålla upp sin fot så. Ja, men det är inte så lätt om man aldrig har gjort det. Du vet hur man gör. Ja. Har du åkt wakeboard? Ja. Och du det kan? Det är enkelt, ja. Ja. Man ska bara ta upp sin fot så. Ja. Och man ska böja sin rygg så och hålla den så. Okay. Sen man ska bara ha balansen. Mm. Inget mer. Ja, fast det är inte så lätt. Nej, inte första gången. Det är väldigt svårt första gången. Sen efter du tränar det. Okej, kan du göra något tricks då? Va? Kan du göra något tricks? Ja, det är enkelt. Man bara gör en kille. Enkelt är det väl inte? Jo. Det är jättesvårt. Jag kan knappt stå. Va? Kan Nej, inte. Det är jättesvårt att komma upp. Du får lära mig, Maja. Vad gör du för tricks då? Det är det jag kan. Det är bara kullerbytta. Kullerbytta? Ja. Vadå, på wakeboarden? Ja. Vadå, så du snurrar runt med hela wakeboarden? Ja. Nej. Ja. Kan du det? Ja. Nej. Jag är bara som en dolfin som går om dem. Nej, det tror jag inte. Nej, kan du det verkligen? Nej. Nej, jag tänkte väl det. Näktergalens mentorverksamhet startade vid Malmö högskola 1997. Wallenbergstiftelsen var initiativtagare och finansierade de första 3 åren av pilotprojektet på lärarutbildningen. Och varför vi tog namnet Näktergalen, det var delvis för den här symboliken att näktergalen är en liten fågel som sjunger vackert när den känner sig trygg. Men också eftersom näktergalen var en symbol för Malmö stad. Genom Näktergalens verksamhet ges högskolestudenter möjlighet att under 1 år bli mentor åt ett skolbarn i åldersgruppen 8-12 år. Varje år så deltar i Malmö ungefär 90-100 studenter. Och sedan start har vi haft 900 studenter och 900 barn. Så det börjar ju bli ganska stort. I Helsingborg har man haft 20 barn ungefär och i Kristianstad 30 barn. Så varje år i Skåne kan man ju säga närmare 140 barn har då deltagit per år. Grundidén är ömsesidig nytta då studenterna fungerar som positiva förebilder för barnen som i sin tur kan förbättra sin självkänsla. Att bli mentor innebär att träffa sitt mentorsbarn en gång i veckan för att umgås och utföra någon typ av trevlig aktivitet. Alltså det viktiga är egentligen att de vågar vara sig själva. Det är egentligen det viktigaste. Vi säger att man ska komma som man är. Alla har på något sätt någonting att bidra med som vuxen förebild. Sen givetvis om man har viss erfarenhet av det här med barn eller att man på något sätt är väldigt engagerad i att på något sätt få vidga nya perspektiv och nya ramar och sånt där påverkar oss ganska mycket. Viljan till att göra det här, för det kräver lite tid och det kräver engagemang och det kräver någon form av ledarskap och de sakerna försöker vi titta på när vi plockar ut dem som vi tycker ska bli mentorer. Och första träffen var väldigt så här exalterad och förväntansfull kan man säga. Och det gick väl väldigt bra. Det var lite så nervöst i början. Man kände sig lite så konstellerat. Det var inte riktigt så naturligt första gången. Då skulle man sitta kvar och vänta med sitt nummer för att mentorsbarnet har också fått ett nummer. Så skulle mentorsbarnet leta upp mig med mitt nummer. Det var väldigt kul. Det klickade direkt mellan mig och mitt mentorsbarn och Dennis mamma. Så det var väldigt, väldigt bra möte. För jag var väldigt nervös inför det här mötet. Inte på grund av barnet och sånt, att inte vi skulle gå ihop, utan mest för föräldrar. Man är någonting annat än en kompis när man är mentor. Man ser det ju så tydligt i vårt program då att man påbörjar och avslutar en relation inom ett år. Det gör man ju normalt sett inte med en vän. Men det handlar någonstans om att vara den som tar vuxenansvaret.
Kanske det är samma varför jag sprider ut mig. Jag pressade den. Jag brukar rulla den. Mm. Det är därför som jag då blir det inte alltid så bra om man har så mycket i. Brukar du rulla den så? Brukar du rulla? Jag brukar göra så. Det blir ju perfekt. Ja. Jag måste tejpa det här. Det är inte bara lärare och studenter som har nytta av Nektargalen. Alla framtida yrkesgrupper behöver få en inblick i hur det är att vara barn idag på 2000-talet. Få ett barnperspektiv, hur barn tänker, känner och tycker, men också hur det är att vara familj på 2000-talet. Studenter övar genom mentorskapet en mängd kompetenser som till exempel ledarskap, kreativitet och problemlösningsförmåga. Barnen får en vuxenkompis som inte ingår i familjens nätverk. En vuxen som finns där, som kan lyssna på dem, som kan uppmuntra och stötta dem. För många barn är språkträning särskilt angelägen. Språket är det viktigaste verktyget för integration i samhället. I mötena med sin mentor får barnen en gång i veckan möjlighet att prata i naturliga sammanhang. Jag är fast! Jag är fast! Och redan från början så tyckte jag det lät som ett spännande projekt och mycket väl värt att testa och pröva i Malmö. Inte minst med tanke på de utmaningar som vi har i Malmö stad. Många elever med annan bakgrund och många elever som känner att man skulle behöva någon liten extra hjälp för att komma vidare i skolan. Jag brukar diskutera, du brukar fråga mig vad jag tror på. Ja. Mm. Du tror på ingenting, bara på kärlek. Ja, men det är väl ingenting? Vad ju? Kärleken är större än allt annat, jag lovar. Det tror jag. Tror inte du det? Vad skulle vi göra utan kärlek? Men är Mohammed en gud? Han var väl profet? Ja. Tror du på honom? Ja. Mm. Och vad sa han då? Va? Vad gör du tro på? Ja, på han. Mm. Vad har han sagt då? Jag har inte sett han. Jag vet inte. Sen finns det ju givetvis en angelägenhet i detta också, att många av de barnen och de familjerna behöver ju en länk in i det svenska samhället eller överhuvudtaget runt omkring. Och Nektargalen är ju verkligen definitivt en av de länkarna som finns. Nektargalen har som mål att minska snedrekryteringen till högskolan, stärka barnen samt skapa ökad förståelse, respekt och tolerans. I förlängningen finns målet att barnen ska klara sig bättre i skolan. Samtidigt får studenterna en inblick i ett barns liv och har som färdigutbildad med sig ökad empati och förståelse ut i arbetslivet. Alla barn får lov att söka till Nektargalen. Det är inga speciellt utvalda barn. De som är mellan 8 och 12 år och är intresserade får lov att söka. Det gör barnen tillsammans med sina föräldrar. I Nektargalens verksamhet deltar 6 skolor. En av dem är mottagningsenhet för nyanlända flyktingbarn. Tittar vi på makrosituationen, hela situationen för hela Malmö, så har vi ju då gått igenom en väldigt snabb förändring när det gäller demografi, vilka vi är som bor i Malmö stad. Där vi från 1960 fram till idag har gått från att vara en mycket traditionell, homogen svensk stad till någonting annat. Och det där andra, det är vi väl tillsammans med just nu att hålla på att definiera. Kan man kalla det mångspråkligt, mångkulturellt eller vad man vill. Men från en situation där 5% av malmöborna var födda i ett annat land 1960, så är det mer än var fjärde malmöbor som är född i ett annat land idag. Jag ska bli en rymdvarelse. Ska bli en rymdvarelse? Nej, jag ska bli... Jag ska gå runt i rymden. Astronaut? Ja. Ja. Häftig, en duktig kille. Han tog med sig godis i rymden. Gjorde han? Han gjorde så godisen flög, ja. Så ja. Nej, jo. Fick man se det? Ja. Häftigt. De flesta barn har väldigt stora drömmar. Frågan är om de kan uppfyllas. Men det här projekten
kommer att hjälpa oerhört mycket att de uppfylls. Att barnen inser att det finns en möjlighet för dem, att de ser en annan miljö. Eller att de ser att, jo, det är väl långt att plugga vidare. Så att jag tror att det här, min vision är, om det handlar om 100 idag, då är min vision minst 500 om 10 år. Det har gett mig mycket erfarenheter som kommer att behövas i framtiden om jag skaffar mig barn. Jag inte ska döma folk för lätt också. Jag vet att man ska vara mer tydlig som människa, inte bara mot barn, men överhuvudtaget som människa. Och sen man kan vara det, det vet jag inte, men man har fått en medvetenhet om det i alla fall. Vad kommer du känna dig när vi slutar? Jag tror att jag kommer sakna dig jättemycket. Men så är det ju. Men det är ju, varför kommer jag göra det? Det är ju för att vi har haft det så himla roligt tillsammans, visst. Mm. Vad kommer du känna? Samma sak. Avslutningsdagen sker sista söndagen i maj och det brukar vara en glad dag. Den brukar vi ha nere vid Ribersborgsstranden och väldigt ofta i solsken, konstigt nog. Och många mentorer är ju lite nervösa inför den här dagen för att de känner lite grann ibland att de lämnar någon i sticket. Och man har blivit vän och sen ska man egentligen lämna varandra. Det är en liten kluven känsla i det här. Och jag tror även att barnen ibland kan ha den här kluvna känslan. Nu är det ju så här att vi har noga, ett av mentorsutbildningarna består just av det här momentet separation. Så innan, ungefär 2 månader innan de ska avsluta, så har jag en föreläsning som handlar just vikten av att avsluta på ett konkret och tydligt sätt. Och lite komma till rätta med de egna rädslorna eller den egna ångesten som mentor. Och att vara väldigt tydlig. Ja, jag sökte ju pengar i ett EU-projekt som hette Comenius 2.1 som innebar att det skulle vara utveckling mellan olika lärarutbildningar och då med Nektargalen som en metod att arbeta med detta och fick då medel att starta det här under 3 år ska vi hålla på. Och de länder som är med då, det är Slovenien, Spanien, Tyskland, Österrike, Schweiz och Norge och då Sverige. Ja, det här är bra. Det är min rekommendation. Inför detta här som ett komplement till den ordinarie skolan. Det blir säkert bra. Det kommer att låna sig. Kostar inte mycket, ger så mycket. Så att det är den bästa integrationsprojekt som finns. Man fokuserar sig ibland och säger att det här är ju väldigt mycket värt för barnen som får vidga sina vyer, ibland komma ifrån sitt bostadsområde eller i andra fall upptäcka möjligheter i sitt eget bostadsområde. Men jag tror egentligen att den största vinsten har vi hos mentorerna. Att det blir kompetentare vuxna som får inblick i barns olika levnads- och livsvillkor. Och det tycker jag är en oerhört viktig kunskap att bära med sig alla framtida professioner. Och sen får de en liten vän också. Jag kom till Malmö 92 tillsammans med mina föräldrar. Vi flydde från ett krig och då var inte mina föräldrar speciellt motiverade till att gå ut och göra grejer med mig. Det roligaste med tiden från projektet var att man fick göra så mycket varierande grejer som man kanske inte är. Som jag kanske inte hade provat på förr. Så det var väldigt mycket nytt för mig. Att man gick ut kanske till Kockums och spelade squash eller badminton eller vad som. Mycket, mycket nytt, mycket nya grejer. Men ett av de starkaste minnen jag egentligen har sett och pratat med Ellas mamma. Hon berättade om hur det var just i Bosnien där med kriget och hur de flydde sig. Jag hade inte så mycket hjälp med läxorna. De har inte satt så ofta med dem. Jo, det hände att vi satt faktiskt med svenskan. Det kommer jag ihåg. Jag skulle ha prov. Det minnet kommer jag tydligt ihåg. Och då gav de mig något
något tips som jag glömt. Jag kan inte minnas det nu. Jag kommer ihåg att jag hade ett jättebra tips som jag sen hade glömt på provet. Som du sedan sa, men hur kunde du glömma dig? Det hade känts konstigt att avsluta det bara för att projektet är slutet. Utan när vi fortsätter att träffas. Det blir mest naturligt. Man hade ju ett visst antal gånger man skulle träffas som mentor, det var sagt så. Men jag tror vi träffades fler gånger. Mm. Och som sagt, det är ju inte slut bara för att projektet tar slut. Tänker man tillbaka, ja men jag skulle ju ringa Niklas och höra om vi kunde träffas. Och så var det kanske en månad sedan jag pratade med föräldrarna om. Så känns det som igår. Nu vill jag själv bli mentor. Och jag vill gärna kunna ge tillbaka allt det jag själv fått från Niklas och mentorsprojektet.